stretcha. Jag har tränat alltså axelpress, knäböjd, road. Och sen jag har sprungit alltså runt i 4 gånger. Så det var tufft, men jag har kämpat. Jag har sprungit alltså 4 gånger och jag har kämpat alltså typ hårt lite. Jag var utmattad, alltså jag kunde springa typ 2 jag skulle springa alltså 4 gånger, men jag kunde inte. Så jag har sprungit alltså 2 gånger. Men efter det jag har vilat lite stund och sen jag har kör igen, för jag har sprungit 3 gånger. Så det var bra, men det handlar om alltså balans, alltså det. Så idag jag kunde det, och nästa gång jag skulle springa typ 5 gånger, så ja, så det är bra. Men jag ska fortsätta träna, så tja.